Aha. Jag går först. Är det polisen, kronofogden eller ryska posten? Ryska posten. Hej. Långtradare, hej. Ja, tjena, Johannes. Helena. Johannes är här. Kom in, kom in. Tack. Tack. Jag har bott här i ett år och jag delar rum med min lilla syster Michelle. Jag heter Michelle och jag är 6 år. Det här är ett gammalt dagis har det varit det här. Okay. För barn som har varit lite aggressiva. Va? Så det här har varit helt nedslaget. Varenda dörr har varit hål. Nerrivna tapeter. Det har sett för jävligt. Här sover jag. Och där sover min stora syster. Jag heter Marielle och jag är 10 år och jag ska börja i 4. Här inne har det varit en toalett. Okej. Men den tacklar jag ner, pang, pang, fick vi in det här. Den enda garderoben vi har i lägenheten. Ja, här bor jag. I min säng. Och här är mitt lilla skrivbord. Det är ett kök. Kolla golvet, italiensk kakel. Ja, det. Superfint. Snart kommer du kronofogden och hämtar det. Michelle, hon är lite mer morgonpigg, liksom, men jag är lite mer så här sömnig. Man sover som en stock alltid. När Michelle busar nu, då brukar hon liksom dra av täcket och fort springa till sin säng. Man får ju aldrig lugn och ro. Jag har godiskorvar och stoppar jag godisknappar i hennes öron. Jag ska ut på picknick. Ja, vad roligt för dig. Gitta har två döttrar sedan tidigare. Och jag har en son. Och sen har vi tre egna tillsammans. Mm. Just ja, just det. Och här är då den minsta lilla. Det här tycker jag är väldigt snyggt. De är helt olika på det mesta. Ja. Men den ena tycker om smink och smyck. Och glitter. Och så är det snyggt det här armbandet. Och Marielle, hon tycker inte om det. Hon vill inte sminka sig. Och nagellack, nej, det skulle hon aldrig ha. Så går vi in här, kolla här. Ja. Vilka lister! Ja, fantastiskt. Det har jag aldrig gjort henne. Allmoge! Okej, okay. Allmogelist. Kan jag säga allmoge? Allmoge. Mm. Okay. Kom in här, tjejer och killar, kom in. Här är våra filmer och skivor och böcker och... Här är lite mer filmer. Det är Alfons. För alla andra är liksom så. Det är Alfons. Och det är den som har rosa här. Det är det, så det är den som är min färg. Den här tycker jag om. Hon gillar rosa. Och den här tycker jag om. Och det gör inte jag, så att jag gillar mer så här blått. Alltså, det här är en lägenhet under uppbyggnad. Ja. Så vi ska ha fläktar så småningom. Vi har ju 6 barn. Och det är 5 stora som har kompisar. Så att ibland har vi mellan 5 och 15 pers som springer omkring här. Mm. Den rulliansen är. Så egentligen skulle man haft en korvkiosk här innan man varit miljonär nu alltså. Så går vi in i nästa här. Det är en metalldetektor så har ingen guld på er bara. Här är Michelles barnvagn och hennes klänning. Det är en sån här prinsessklänning. Här bor uppfinnaren Kevin. Okay. Här har vi behållit allting så som det såg ut när vi flyttade in här. Här har vi inte gjort någonting. Kolla på dörren här. Han har satt upp 2 ormar här. Det ska inte komma in. Kom, Michelle. Det är precis samma. Michelle städar aldrig. Nej, hon gör inte. Hon är den som... Hon orkar inte. De tråkiga duckarna kan vara här. De ligger alltid så här. Nej, men hon har så mycket yviga grejer. Det ska vara grejer här, där och... Alla de här grejerna brukar oftast ligga på golvet efter Michelle har lekt.
Man gäller lite mer metod. Nu tycker jag att vi placerar den där. Michelle stökar ner och jag håller ordning. Hur gammal är den här snubben då? Han är 4 år. Men han har koll på varenda. Om jag tar bort den här till exempel. Då kommer han säga, vad är den där bruna grejen? Sån koll har han. Och då lägger jag den där, då får han leta. Om det här var mitt drömrum, då skulle jag ha färgat väggarna, ja, blått. Jag skulle vilja att Marre hade ett större skrivbord som mig, istället för att ha ett litet. Jag tycker det är tvärtom att hon ska ha det här bordet och jag får det där, för det där är ju litet och hon är ju stor. Och det här är ju stor och jag är, det här är ju stort bordet och jag är ju liten. Ja, ett skrivbord skulle jag behöva faktiskt. Erkänn att det var du. Ja. Visst var det du som gjorde det? Ja. Ja, vi går väl vidare här då. Om jag fick bestämma så skulle jag vilja ha rosa väggar och rosa gardiner. Ja, jag skulle inte tycka om de liksom tog bort typ min säng eller något. Det skulle inte jag tycka var så himla kul. Det känns jättebra att de kanske kommer och göra om här. Och här! Här inne bor tjejerna. Ska vi se om de är här? Sista men inte minst. De kan vara här. Där! Aj! Jaha, trampar man på en docka som vanligt. Vem ser den här dockan? Jaha, det är förstås din Michelle. Det är fjärde gången idag. Men pappa, går ut. Jaha, jag får inte vara med. Det var bland annat fint. Får vi komma in då? Hej. Hej. Skönt att vi blev av med honom, va? Ja. Ja. Michelle, här är din... Här är din säng. Mm. Gillar du Barbie och dockor och rosa och så? Mm. Mm. Du skulle nästan ha lite mer rosa, va? Mm, då skulle jag vilja ha rosa väggar och gardiner rosa. Och skulle jag vilja ha hjärtan på gardinerna eller stjärnor. Du vill ha rosa golv och rosa tak också, eller? Mm. Ja, men Michelle är ju utpräglad rosa tjej alltså, eller hur? Mm. Glitter och det där, det vill hon ha lite... Och Marielle har man inte så 100% grepp på hon egentligen gillar. Hon gillar inte prålet liksom. Nej, lite mera mörka färger. Mörkt, tror jag. Sådana, ja. Skulle det vara jobbigt med ett helt rosa rum? Ja, det är rätt så jobbigt när man inte gillar rosa själv. Så att då, det är lite jobbigt att ha ett rum som är helt rosa. Liksom. Ja, verkligen. Men hörni, nu ska vi försöka fixa lite här till er. Ni behöver ju 2 skrivbord, minst, för alla läxor och så som kommer. För du ska ju börja skolan också. Och varsin säng. Så vi får skicka ut er. Var ska ni bo nu då? I vardagsrummet. Hej då. Ha det så bra. Hej då. Jag tror att de kommer göra rosa väggar. Alltså, jag tror inte de gör ett helt rosa rum, för då blir det orättvist. Michelle gillar rosa, Marielle gillar lila. Och blått. Mm. Vad gör man liksom? Ja, de kommer måla vårt rum. Det tror jag. Det här verkar ju Michelle ha tagit över lite grann. Ja. Med så här sminkdockor och lite läppstift och nagellack och allting. Vad det nu är. Michelle, ja, hon är... Det är en liten ättrig liten sak som är enormt vetgirig. Hon vill veta allt och lära sig saker. Ta in saker, bokstäver... Hon ser saker, om man flyttar bara en pryl, då ser hon det direkt. Jaha, vad har ni ställt den där nu? Det här kanske Maria. Ja, men hon har ju fullständigt tagit över det här skrivbordet. Så här liten tjej som bara tar över allt. Ja. Hon tycker om att och liksom synas och hon står alltid framför speglarna med mikrofoner, Mickes gamla mikrofon, ja, och sjunger och hon är popstjärna och sådär. Ja. Marielles place, det är lite mer sparsmakat här, kan man ju se rätt snabbt. Och lite städat ändå. Ja. Alltså, hon har sina grejer på sin plats. Precis. Ja, alltså Marielle är, hon är väldigt, hon är eftertänksam och tyst och hon säger ingenting. Nej, men det hon säger är klokt. Ja. Och här är en skoldagbok också. Hemligt, Marielles bok. Oj, det ska vi inte. Nej, det ska man inte. Ja, vad kan man behålla i det här rummet? Ingenting. Nej. Deras leksaker, för att det andra känns inte som att någon av dem håller särskilt kärt. Och nej. Inte vi heller. Jag tror man har förstått.
jag gillar. Jag har ju rosa och allt och då förstår man. Jag ska göra rosa väggar. Då förstår jag. Man vet ju vad rosa är. Vi går in i köket för det finns ingenting som säger så mycket om en familjs själ som köket. Jag vet inte vad Svullos själ ligger. Det är nog kylen, tror jag inte. Tydligen är det så att Mr. Svull och Micke har ett eget kylskåp. Någon av de här där hon ställer in resterna som man får äta upp. Resten har hon i det andra. Vilken liten gringos. Det här är lite pasta och köttfärssås. Men du, vi måste faktiskt utröna. Jag vet inte om jag vågar röra den här. Vi måste utröna vad det är för något. Popsy, ich komme. Ich komme. Men det är skönt att hon har en egen kyl till sin stora man här så han kan tackla ner väggar. Ja, verkligen. Men den var faktiskt mindre fylld än vad jag trodde. Så den har ätit upp allt. Ja, okej. Hörru, det här känns bra tycker jag. Men ska vi göra rummet till småtjejerna måste vi hämta lite inspiration, lite barnslighet, du vet. Ja, det kan inte vara så svårt för dig. Det är visst jättesvårt. Ja, men det är bra. Du kan lära mig. Ja, vi måste åka och leka, du vet. Ska vi dra till Gröna Lund då? Ja, bra! Ah, vad kul! Jag tycker vi börjar med bläckfisken. Okej, vi mjukstartar lite. Sen avslutar vi med katapulta. Señor Calamares. Señor Calamares. Nu ska vi åka så det ryker, va? Underbart. Alla. Nu vill väcka med det. Kommer du? Åh, gud, det är redan jobbigt. Och kallar mig för det. Åh, damn! Nej. Glass. Ah, vad kul. Du betalar, det är jag jätteglad över. Hej. Vi skulle vilja ha två mjukglassar. Underbart. Åh, en bägare. Tack. Tråkigt. Det är mycket godare med våfflan. Nej. Jo. Ja. Ska vi dra upp grunden till lilla rummet vi har? Mm. Men det har varit annars sträck då. Okej. Här finns det en liten balkongdörr och så ett litet fönster också. Här finns det en liten dörr? Ja. Och som det var nu så stod Michelle säng här i ena hörnet. Marielle säng här i andra. Mm. Sen var det inte någon riktig avgränsning mellan rummen. Nej, exakt. Så, förstår du hur jag menar? Kan man ha skrivbord och säng och säng? Gud nåde dig om jag inte hittar någon sekretär nu när du släpper hit mig. Jag tror att skrivbordet är jätteviktigt. Mm. Och hitta någonting med lådor och grejer i så man kan ha alla sina papper och krafts ordentligt undangömda. Ja, precis. Bakom låsebo. Ett vitt med rosa luckor. Ja. Vi måste måla den, för den är ful i färgerna. Men den, eller den är sliten liksom. Mm. Men den känns bra. Vad mysigt. Men det här är fint ändå. Ja, det är fin form. Det är också en liten sån scen. Nej, det blir bra. Det är lite renoveringsarbete. Jag tycker vi tar det. Vi gör det. Skönt! Vilket kap! Vi går upp och ser till den. Sen en annan sak som jag tycker är bra med det här är att det lämnar öppet två stycken stora ytor här som inte behöver påverkas av sängen. Liksom. Mm. Så man kan öppna upp här, så där. Och så blir det en hel sån här stor yta att röra sig på. Det är skitbra. Så att de gillar ju att dela rum. De vill ju ändå hänga med varandra. Ja, visst. Om man sackar på rosa, den lilla Michelle. Mm. Jag tycker hon ska få lite rosa och lite glitter. Och lite... Mm, det tycker jag också. Jag tycker vi ska ha ganska mycket rosa. Ja. Kanske typ en hel vägg. Och en jättespegel här. Mm. Med lite sångmöjligheter. Jag tycker lila. Det är skönt. Så. Jag gillar tanken på lila och rosa på något sätt. Det är lite skönt, tycker jag. Vad kommer hända mer då? Sen kommer hon ha ett skrivbord här. Ja, just det. Så man kommer gå från skrivbordet till sängen då och då. Skena kommer gå här, hela vägen, gör en liten böj och landa där. Men man skulle kunna spetsa till det lite så att de kan få varandra också. Till exempel om man smackar upp en diskokula här. Då kan det här bli ett riktigt så här, tokigt rum med så här, bara glitter, det är diskokula, man kan stå och sjunga och dansa och grejer här. Och sen kan Marielle, hon kan stå här bakom skinket och bara så här, stå och kika och sen så när Michelle glider ut, då bara får hon köra sin show själv. Då bara... Ja, men vore det inte jätteskönt att ge henne en karaoke-maskin då också? Det är superbra. Mm.
när man gör ett barnrum ska man väl försöka tänka på att bygga in aktiviteter. Liksom. Så att de kan sitta och rita om de vill det, eller typ uppträda, eller sova, eller plugga. Leka med bilar, eller vad man nu vill göra, så här, lägga pussel. Så det finns massa utrymmen och massa platser som är anpassade för det, alla aktiviteter. Men undrar... Han var fin också. Oj, oj, oj. En liten lömskt öga, kolla. Kolla här, har jag diskojus grejer. Kolla, här. Hörru. Här har vi en. Yeah, karaoke med CD. Ja. Okej, okay, ja. Men vi kör på den. Ja, vi tar den. Ja. Kolla, där finns det en massa karaoke-skivor också. Det här är perfekt, för de har ju så himla mycket grejer som ligger överallt. Kolla, det är både en rosa och en blå faktiskt. Ja. De är superfina, varsin. De här är stryktåliga också. Mm. Två små tjejer kan omöjligt förstöra det här. Det här är ju grymt som Michelle. Ja. Marielle, ja, du fräschar upp det blå. Precis, sen så såg jag den här också. Mm. Den var väl jättefin. Ja, superfin. Och därmed har jag nöjet att presentera den vita dunlampan. Den här är både... Jo. Nej, jag vill inte det. Den är det. Väldigt, väldigt fin. Och så är den är både mjuk och fin att ta på. Och så ger den vitt ljus. Och så ger den en liten skärpa till allt det rosa. Jag tycker att vi tar den här. Det vore skönt att göra något av deras balkong som får till ett rum där. Ja. I och med att de är så duktiga att dela på det lilla utrymmet som de har. Verkligen. Ska vi slå till? Det tycker jag. Vi tjackar den. Let's take it. Alltså, barn växer ju snabbt och de förändras hela tiden. Man ska ha ett rum som kan förändras med dem. Samtidigt så måste man göra ett rum för den åldern de är i också. Men sen när det förändras, då ska det vara lätt att göra om. Och det kan man göra med färger eller med olika såna lösa attiraljer som går och förändra. Förvaringen och så kommer alltid behövas sånt. Alltså, när två barn delar ett rum så då kanske man vill skärma av, för de har ju olika intressen ofta. De är egna individer, än små rackare. Så då kan man dela på olika sätt, antingen med spänna tyg. Då kan man dra isär det lätt, man har ljud och så, fast ja, det blir inte någon avskärmning. Jättebra, lite Cäsar-lik. Nu är det ju så att de här två tjejerna har en balkong tillsammans också. Så den har vi valt att göra någonting med. Nu är den rätt ruff och lite tråkig i metall. Vi ska lägga in lite träd där, sätta dit en sån här vilstol och så klä med lite blommor och sånt. Så det är en deras gemensamma plats på riktigt så att säga. Så där ute kan de sitta och hälsa på sina kompisar och ha det skönt. Så. Jag tror vi har fått en tv. En liten sån tv. Den här rosa, det är liksom... Men vet du vad jag tror? Jag tror hon kanske till och med börjar gilla rosa när det är så här fint. Det bara skimrar. Det här tajsinnet är inte helt underbart. Ja. Och sen tror jag att de har gjort om balkongen lite grann som vi har utanför vårt rum. Michels lilla diskohörna är superskön också. Ja, helt fantastiskt. Här kan hon greppa micken också. Jag vet inte, den är hoprullad nu. Och stå och mima framför spegeln. Tror du de har köpt mer då? En hylla. Lite förvaring har de fått bägge två också. Marielle har den här lite mer konkreta hyllan med mycket plats för böcker och styrlika ting. Är du nervös? Jag vet inte. Men du, jag tycker att vi snart ska släppa in dem. Men jag börjar bli lite nervös nu för att de inte ska trivas här. Barnens opålitliga tänkte jag säga. Oberäkneliga. Precis. Man vet inte vad som händer riktigt. Ska vi dra för här så att de får se ett rum i taget? Är du nervös? Ja, lite. Det är också. Kom in då. Hej på er. Hej. Hej, kom in. Marielle vågar. Michelle, kom hit. Det känns bra. Det är lite ovanligt att man har fått ett nytt rum och det är rosa.
Mina kompisar kommer bara bli så här. Åh, fint rum kommer att stöka ner. Oj. Och skrivbord har du fått också. Men vet ni vad? Vi har ju ett rum till dig också. Ska vi titta på det också? Är du nyfiken? Ja, jag vill också titta på det. Vi har fått det här draperiet här. Ska vi dra här då? Oj! Kom in! Ja, nu får du titta. Jag tänkte så här, åh gud vad fint. Liksom, jag blev så glad. Och ett jättestort skrivbord har du. Som du kan sitta och göra läxorna vid. Här, med en lila liten sån här sack och säck. Hur är det? Ja, det är fint va? Prova att sitta. Och så kan du få den här boken, julsångboken. Och så här har du en liten lampa som du kan ställa in så kan jag sitta och läsa nu. Ja, det känns bra. För att förut såg det ut som ett svinhus och nu ser det ut som ett slott liksom. Vi tänkte att nu ska ju bli sån här sång- och dansdivor. Då måste man ju ha en balkong och stå och sjunga på, eller hur? Jag är verkligen nöjd. Är du det, Maria? Jag är verkligen nöjd alltså. Så mycket som möjligt. Nu var det en till lite överraskning här. Ja, det som jag kommer göra oftast är att sjunga karaoke. Här kommer sätta på en sån här grej. Så kan man sjunga karaoke här. Jag tror våra syskon kommer att bli jätteavundsjuka. Jag tror att de kommer att tycka. Oh, vad snyggt! Ja, kom in då. Vi är nyfikna! Ja, men kom in då! Va? Ja, men tjejer, det är fan. Oj, oj, oj. Nej. Det här är mitt. Det här är mitt. Det här är mitt. Oj, oj, oj. Det är bland det häftigaste jag har sett. Ja, oh, skönt. Stort tack. Alltså. Det är helt enormt. Helt enormt. Vilka design. Oh, det är fantastiskt det de har gjort här hos oss. Jag har aldrig sett något liknande. Det stämmer. De är så duktiga de här två människorna. Vi är så glada. Så glada. Alla tar upp händerna nu och så klappar vi. Det är fantastiskt här hemma. På den gamla dansparatsen Rotundan. Tre hörn. Vi tackar för att ni kom hit. Vi ska sova gott. Jag och min fru. Så nu går alla barnen ut. Nej, vad skojar jag.